Så socker bakre, han bor i staden. Han bakar kakor med hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. Och i hans fönster hänger julgransaker och hästar grisar och bäckar kakor. Och är det snälle så kan du få, men när du sticker så får du gå. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna, det är mörkt nu. Men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus och allt du tror på. För den här planeten vi bor på, tänd ett ljus för jordens barn. Såg en stjärna falla, det var en natt när jag sov. Så jag önskade att du var nära. För en minut sen brann den, en sekund sen försvann den. Då var det bara jag som såg. På radion sjöng de om fred på jorden. Jag ville tro de slitna orden. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna, det är mörkt nu. Men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på. För den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Jag såg mamma kyssa tomten, jag tänkte går pappa kommit då. Men då gjorde jag mig i en vrå för att titta lite på ett konstigt stort paket som någon av oss skulle få. Och då steg tomten mammas klapp och kyss. Sedan sa hon, mamma, du är bra. Jag ser att det är du, men jag såg att det var tomten mamma kysser igår kväll.
God jul önskar vi er alla. God jul önskar vi er alla. God jul önskar vi er alla. Och ett gott nytt år. Stor glädje för oss, den hälsning du får. Stor glädje för julen och för kommande år. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I en stad som hette Nazaret var en helt vanlig kvinna som hette Maria som satt och gjorde sina vanliga sysslor, typ hängde tvätt och diska. Då kom det en man framför henne som hette Gabriel som var Guds budbärare som sa att Maria vänta Guds barn. Maria blev lite orolig hur Josef skulle tycka om det. Och i hans dröm var det en ängel som kom och sa du måste inte vara orolig. Och det var Maria, hon skulle föda Guds barn. Kejsaren Gustus ville att alla skulle räknas och alla skulle betala skatt. Och Maria och Josef, de fick gå hela vägen till Betlehem. Maria orkade inte gå eftersom hon har en stor make. Så hon fick rida på en åsna. Samma natt vaknade några herdar av att himlen lös upp. Då kom det ner en ängel som sa, var inte rädda. I natt har en frälsare fötts i ett stall. Herdarna gick och letade efter stallet. Och när de hade hittat stallet, då sa de till Maria och Josef vad ängeln hade sagt. Och de hade döpt barnet till Jesus. Tre kungar såg att en stjärna tändes på himlen. Och då fattar de att ja, nu har det fötts en ny kung. Och de följde stjärnan och då hittade de ett stall. Så de gick till Jesus och hittade en massa presenter.